Hemmet ska vara en trygg plats, men så är det inte för alla barn. I en del hem är det vuxna som slåss, och så får det inte vara. Jag kan exempelvis berätta om Ali. Hans pappa började slå honom när han var 8 år gammal. Det kunde vara till exempel när han inte gjorde sina läxor, eller när hans pappa var arg, eller när han inte bara lyssnade på sin pappa helt enkelt. Det är många, precis som Ali, som får uppleva våld i hemmet. Och det kan vara både fysiskt, psykiskt och sexuellt. Och när man är med om våld så kan man reagera på olika sätt. Man kan bli arg, ledsen och känna sig ensam. Alla barn ska växa upp utan våld. Och målet är att all våld mot barn ska upphöra helt. Men dit är det mycket kvar som behöver göras, både i Sverige och resten av världen. Om du själv har varit med om något liknande eller känner någon kompis som har varit med om något liknande, försök att berätta det för någon vuxen eller ta gärna kontakt med oss på polisen.